Vet du vad alla hjärtans dag är för någonting? Det är när man ska ge sin mamma godis, godisar. När man, då ska man köpa godis och så ska man göra lite annat. Ja, så där sa femåriga Hjalmar och hans kompisar på Morahöjdens förskola för 4 år sedan. Det var NVTV som gjorde ett besök för att prata med barnen om Alla hjärtans dag. Hjalmar Nyström gjorde succé med sina kärleksbeskrivningar. Kommer du ihåg vad du sa då när du skulle berätta om kärlek? Ja, man skulle dela med sig, man skulle vara snäll. Man skulle dela hjärtan. Det kommer jag ihåg. Ja, ni pratar ganska mycket om hjärtan. Men sen pratar du också om någonting som hade hänt utanför affären. Ja, kul. Vad sa du, vad var det för någonting? Kommer du ihåg det? En kille som hade ramlat på asfalten. Då kom han ibland sen och hjälpte han. Och det tyckte du var kärlek? Mm. Där nere på Ica, då ramlade han på asfalten. Då kom det blod här där. Och då kom det ringde de som rådde om affären till ambulansen. Det är också kärlek. Och det tyckte du var kärlek? Mm. Vad är kärlek nu då? Om jag skulle ställa samma fråga till dig, vad är kärlek för dig? Omtänksam. Man ger varandra saker. Hjälper andra. Och man är snäll med. För 4 år sedan var Hjalmar kär i en tjej som hette Elin och han försökte beskriva känslan. Hur känns det att vara kär i Elin då? Ganska bra, hon är min bästaste vän. Hur känns det att man är kär? Hur känner man det? Ibland brukar man känna det. Hur vet man att man är kär då? Vet inte riktigt. Man känner det. På vilket sätt känner man? Hur känns det? Man känner det som hjärta. Är du kär i någon nu? Mm. Är det någonting som du vill berätta om eller? Är det en hemlis? Det är en hemlis.